Idag tänkte jag fokusera på sömnsvårigheter och vad du faktiskt kan göra för att förenkla och förbättra relationen till din sömn. Det finns många anledningar till att vi utvecklar sömnproblem. Det kan vara allt från stress till personliga kriser eller att vi har upplevt någonting väldigt stort som påverkar oss. Det kan också handla om sjukdom eller depression. Sen så är det också så att alla människor sover dåligt i perioder. Men om det blir ett problem så kan det vara någonting underliggande som är anledningen till det. Och vi som människor sover en tredjedel av vårt liv. Och det är ganska sällan antalet timmar vi sover som är det absolut viktigaste. Man brukar kunna säga att en riktlinje kan vara att vuxna ska sova mellan 6 och 9 timmar. Men det är väldigt olika. Men det är som sagt inte timmarna som är det absolut viktigaste. Utan det är kvaliteten på sömnen. Så att det är lite av de sakerna jag tänkte prata om idag. Hur du kan förbättra din sömnkvalitet och relationen till sömnen. För går du igenom någonting tungt så är chansen stor att det är din sömn som kommer råka illa ut i första hand. Som kommer påverkas av den här situationen du är i. Och de sakerna som kan vara ett sömnproblem. Det kan handla om att det är svårt att somna. Det kan handla om att du vaknar många gånger på natten eller har svårt att gå upp på morgonen. Det kan också handla om att du är lättväckt eller blir väckt av olika anledningar. Det kan vara allt från att du är diabetiker och får lågt blodsocker och behöver vakna gång på gång. Det kan även handla om att det finns barn i huset som vaknar och skriker som du behöver ha lite extra uppsikt över. Det kan också handla om att du bor någonstans där det finns trafik utanför huset som låter väldigt mycket. Så jag tänkte gå in lite på hur du kan förebygga de här sömnproblemen och vad du kan göra för att ta hand om din sömn på bästa sätt. Det första steget, det handlar verkligen om att börja försöka kartlägga hur ditt liv ser ut. Är det fullt av mycket stress eller oro? Är det någonting du kan påverka i dagsläget för att faktiskt minska på den här stressen? För det är väldigt sällan som vi är fast i den här stressen utan att kunna ha någon möjlighet att påverka den överhuvudtaget. Kanske känns så, men det behöver inte vara så. Så ta en titt och fundera över hur du kan få bort onödig stress i ditt liv. Det andra du kan göra det är faktiskt börja kartlägga din sömn. För en sömndagbok. På morgonen, skriv ner hur många timmar har du sovit. Har du sovit bra eller dåligt? Vad är det som har varit bra och dåligt? Har du vaknat många gånger? Har du vaknat törstig, trött? Eller vad är det som händer? Kartlägg och för lite koll så att du faktiskt ser både de gångerna du sover bra och de gångerna du sover mindre bra. Det tredje tipset, det handlar om att hålla rutiner. Det kan vara absolut astråkigt att höra, men det är så viktigt för det här är verkligen en av de mest påverkningsbara situationerna och delarna du kan göra för att hjälpa dig själv. Det handlar om att skapa en morgon- och kvällsrutin. Försöka gå och lägga sig samma tid på kvällen. Även gå upp samma tid på morgonen. Och är det svårt att gå och lägga sig på kvällen, se till att gå upp samma tid på morgonen oavsett hur trött du är. Se till att äta och dricka. Frukost, lunch, middag. Försök att undvika att äta och dricka precis innan du ska gå och lägga dig. För kroppen behöver vara varken hungrig eller mätt när den ska lägga sig så. Som tips nummer 4, det handlar om att se över dina materiella tillgångar. Det kanske handlar om att se över om du har en säng som är anpassad för dig. Är den skön att sova i? Känner din kropp sig avslappnad i den? Tyst, lugnt och svalt är 3 viktiga punkter för att försöka uppnå i ett rum. Den femte grejen, det är att börja fundera över vad är det som händer med dina tankar? För många som jag träffar, de upplever att deras tankar börjar snurra på kvällen. Det är som att de har varit mitt uppe i så mycket saker under dagen. Att alla de här orostankarna, kanske förväntningar för framtiden. Gud, jag får inte glömma bort det här och det här. Det kommer på kvällen som ett stort sjok som man behöver försöka hantera. Och det gör att man är så uppe i varv i tanken att det är svårt att varva ner. Här brukar jag ge lite olika tips. Ett tips är att vad för saker utan det här är to-dos. Vad för saker får jag inte glömma bort. Ha gärna papper och penna bredvid dig vid sängen eller mobilen eller något liknande där du skriver ner saker som du inte får glömma bort.
så kommer det i alla fall att ta bort några av de sakerna som tar upp space i ditt huvud. En annan sak du kan göra, det är att känner du att det är förväntansoro? Det är saker, det är oro som är kopplat till saker som inte har skett ännu. Fundera över, är det någonting du kan göra åt det här just nu? Ja, nej. Antagligen inte. I så fall, så lägg en hand på magen och en på bröstet och försök att bara fokusera på ditt andetag ett tag. Jag vill be om ursäkt för jag hör att det är en hund på ovanvåningen som skäller. Så hör ni det nu i videon så vet ni varför. Så lägg fokus på din andning. Försök att komma ner i varv. Och låt inte de här tankarna ta över. Utan uppmärksamma att de kommer och låt dem vandra vidare. För du kan inte göra någonting åt dem just nu. Låt de tankarna bara vandra vidare. Det sjätte tipset. Det handlar om att försöka undvika koffein. Sorry guys. Försök undvika koffein i alla fall 5 eller 6 timmar innan du ska gå och lägga dig. Jag vet, det suger, men försök. För det kommer underlätta din sömn. För det har egentligen samma påverkan som att dricka alkohol. Med alkohol kanske du somnar snabbare, absolut, och det känns som att du är astrött och somnar. Men din sömn är mycket, mycket mer orolig. Du kommer inte lika djupt ner i sömnen och du kommer inte vara lika utvilad dagen efter. Det sjunde tipset, det handlar om att försöka vara lite aktiv under dagen. Är det så att du jobbar hemifrån eller om du har en dag hemma, försök komma ut och gå lite. Försök göra saker som aktiverar din kropp så att du både får rörelseinput under dagen men kanske också lite synupplevelser. För du behöver aktivera din kropp någonting under dagen för att du ska kunna somna. För annars kanske din kropp eller ditt huvud är trött. Men din kropp är inte utpumpad eller tillräckligt aktiverad för att kunna varva ner. Det åttonde tipset, det handlar om att dra ner på TV, telefon, padda och allt det här andra. I alla fall ett par timmar innan du ska gå och lägga dig. För att det blå ljuset påverkar dig. Men också alla intryck du får. Över data och över TV. För att dina tankar kommer som sagt komma ikapp. När du väl släcker allting. Så släck dem så att tankarna hinner börja komma. Så du kan hinna börja sortera. Vad ska du ta med dig till imorgon? Vad kan du andas igenom? Är det några saker du kan påverka just nu? Och det är också en del av att faktiskt kunna skapa den där rutinen som jag nämnde som en av de första grejerna. Skapa en rutin. Så lägger du undan dina digitala verktyg och sånt ett tag innan så kommer du vara mer redo för att somna när det väl är dags. Det nionde tipset, det handlar om att låt sängen vara en säng. Använd inte det som en fåtölj eller soffa under kvällen. Utan låt sängen vara en plats där du sover. Eller ha sex eller onanerar eller något sånt där. Men låt sängen vara en säng. Det ska inte vara så mycket annat. För att ju mer sängen förknippas med sömn, desto lättare kommer det vara att somnas i den. Men om den även är en fåtölj eller en hängställe eller något annat så kommer det, kroppen inte riktigt greppa att det är dags att sova när du lägger i den. Och mitt tionde tips, det handlar om att försöka att undvika att sova på dagen. Det kanske är jätteskönt att få vila en halvtimme, en timme. Men det kommer påverka din nattsömn. Och att vila en halvtimme, timme mitt på dagen. Eller fler timmar beroende på hur mycket du sover. Det kommer verkligen inte göra dig utvilad. Även om det kanske känns bättre ett par timmar där. Men det kommer inte kunna kompensera en dålig nattsömn. En bra nattsömn under nattens timmar kommer ge dig mer utvilande och mer kvalitet i sömnen. Idag har jag alltså pratat om 10 stycken tips för hur du kan förbättra relationen till din sömn. Lämna gärna en kommentar om det är något av det här du har testat. Om det är någonting som du kommer testa. Eller vad du tyckte om det. Ha en jättefin dag, hörni. Hej hej!